Hej, jag heter Ida Engberg. Spelar på Berns ikväll? Spelar på Berns ikväll. Hur är det att spela hemma i Sverige? Det är grymt måste jag säga. Juldagen är alltid väldigt mycket folk och väldigt mycket party och folk. Det är väldigt mycket olika typer av folk, det är blandat. Alltså Berns är så stort så det är så mycket... Ja men det är kul att spela. Verkligen, det är väl tredje året idag som jag köper Berns på juldagen, så det är stämning. Tradition. Vad är det mest speciella med att köpa just på Berns? Är det något som är lite utöver vanliga? Just här? Ja, på Berns. Alltså utöver det vanliga... Jag spelar inte så jättemycket i Stockholm, men det är definitivt utöver det vanliga i Stockholm tycker jag. För det är inte så mycket stora klubbar kanske som sör alltså den här musiken. Men annars, alltså, i resten av världen och Europa så är det ju extremt mycket stora klubbar och fester som händer. Så det, jag vet inte. Ja. Hur är det att vara hemma och spela i Sverige? Alltså det roligaste är att man känner väldigt mycket folk. Det är mycket vänner som kommer och mycket folk som man ser och sådär. Så det är kul att spela tillsammans med Adam, säger jag, såklart. Och Joel och alla. 2013 då? Vi börjar med att åka på semester faktiskt i 2 veckor till Mexiko. Och sen spelar lite i Europa och sen blir det... Winter Music Conference i Miami och sen lite runt omkring det i New York och Chicago tror jag och lite olika ställen. Vi har precis fått 2 barn så att jag kan tyvärr inte spela lika mycket som jag gjorde förut så nu blir det max 2 helger i månaden och de 2 helgerna jag spelar så har jag med min yngsta dotter som är 3 månader med en nanny så det är extremt intensivt, lite annorlunda men det funkar faktiskt jättebra. Måste jag säga faktiskt. Så det är, desto yngre de är, desto bättre funkar det att resa med dem. Nu kommer jag in på barn bara sådär. Ja, men det är lite mitt liv, det är lite jag så jag lever just nu. Ja. Men det är roligt att åka utomlands och vara burkmat. Ja, liksom inte, men ofta så mina satt kanske 2-3 timmar så, och då sover hon i alla fall. Så det blir väldigt lite sömn för mig och ja, men det är kul. Hur mycket är du hemma i Sverige? Hur mycket utomlands har du använt? Jag spelar inte, alltså jag är ju hemma mycket i Sverige, men jag spelar kanske hemma 2-3 gånger om året. Och sen utomlands, nu max 2 helger i månaden. Ser jag någonting mer till crowden? Eller de som tittarna som kommer se det här? Jag vet inte vilka som kommer se det, men tack så jättemycket för ikväll. Fantastiskt god jul till alla och gott nytt år och jag hoppas att vi kommer spela mer i Stockholm. Det skulle vara skitkul att spela mer på Berns och mer techno till svenska folket helt enkelt. Önskar jag.